Jaha, hör du mig? Det hoppas jag. Hoppa, jag hade spelat in en sån här video igår, men jag fick inte fungera lite i redigeringen. Jag vet inte vad det var. Det var något fel på filen. Men. Nej, som ni kanske förstår av titeln så ska jag prata om film idag också. Jag tycker ju om det som sagt. Men idag tänkte jag prata lite om baksidan med och ha fysisk media. Förutom att jag anser att det inte är dyrt. Men det finns ju de som anser att det är dyrt jämfört med att betala en månadsavgift på jämfört med att betala en månadsavgift på till exempel Netflix eller någon sån här streamingtjänst. Så är det ju rätt så dyrt. Jag menar en Blu-ray idag. Köper du den när den kommer ut så kostar den ju kanske brukar ligga på runt 159. DVD-versionen brukar ligga på 149 så det är helt bortkastat att ens fundera på DVD-versionen. Om du inte bara har en DVD-spelare i och för sig. Men för mig så vill ha den bra ljudkvaliteten och bildkvaliteten. En DVD har ju inte ens HD. Jag tror den ligger på typ 480p eller något sånt där. Vilket man inte upplever dåligt när man kollar på den på TV. En Blu-ray har ju 1080p. Nu har vi ju min Blu-ray-spelare till exempel, den skalar ju upp DVD till HD-kvalitet. Sen ifall det är jättebra, ifall det blir helt okej, det kan jag inte svara på. Men Blu-ray är ju när jag köper nya filmer, då är det liksom Blu-ray som gäller för mig. Och som sagt, när de kommer ut så är de ju lite dyrare kanske. Jag menar till exempel Fast and Furious 10 här och Indiana Jones, Dial of Destiny som jag inte hunnit kolla på än. De vet jag ju att jag köpte när de precis kom ut och det gjorde jag med Oppenheimer också. Och Ant-Man och The Wasp, Quantum Team, eller vad heter den? Jag har inte sett den heller än. För jag började kolla igenom alla andra Marvel-filmerna innan jag skulle kolla på den. Så den har jag inte hunnit kolla. Och de betalade jag sådär 159 spänn för. Däremot, Guardians of the Galaxy 3, efter Ant-Man och The Wasp där, den betalade jag 59 spänn för. För den köpte inte jag för nu. Och då hade den gått ner och nu kostar Fast and Furious och de här Oppenheimer vet jag inte men för den är så pass ny fortfarande. Men Fast and Furious och de här de kostar 59 spänn nu. Så att, visst hade jag väntat men just Fast and Furious till exempel. I och med att jag gillar den filmserien så ville jag se den direkt när den kom ut. Så den hade jag ju förhandsbokat. Så den kom ju på releasedagen till mig så jag kunde se på den direkt där. För det ville jag ju göra. Vissa filmer får man ju göra så med. Men som sagt, vissa tycker att det är dyrt, andra tycker det är billigt. Alltså jag menar, en streamingsajt betalar ni en summa på och sen får ni kolla på film hur mycket ni vill. Men det är ju som sagt bara problemet med att filmen kan ju bara försvinna. För du, det är lite så här, men du äger ju egentligen inte filmen. Och det är ju lite så att även sådana här streamingsajter där du har köpt filmer till ditt bibliotek kan de plocka bort det för det står ju det finstilta. En DVD eller Blu-ray kan de aldrig, det kommer aldrig komma någon att knacka på min dörr och beslagta mina DVD för att inte jag får kolla på just den DVD längre. Jag såg någon annan YouTuber som pratade om det här för länge sedan, jag vet inte om det ligger någon länk här uppe. Men som sagt, det kommer aldrig komma någon att knacka på dörren och hämta mina Blu-ray-filmer eller så. Men på streamingsidan så kan de bara plocka bort det. Och jag tror jag läste både Ubisoft eller både Activision som hade skrivit att folk fick lära sig acceptera att de inte ägde spelen längre på dator och konsol och det här. För idag är det ju bara nedladdningsbara spel. Du kan ju köpa en låda som du tror att det ligger ett fysiskt spel i. Men du köper ju en vanlig sån här DVD-ask men det finns bara en kod eller så ligger bara grundspelet i. Och sen är resten nedladdningar så att
Det är lite sådär idag, digitalt. Men allt fler har ju insett att det är väldigt dyrt med streaming och sånt där och börjat gå över till att plocka fram sina gamla DVD-samlingar eller köpa på sig DVD. Det märker ju jag. Det har också med den här videon att göra. Att jag har ju till viss del uppgraderat min DVD-samling till Blu-ray istället. När det har varit billigt och så. Och det märker jag ju nu när, i och med att jag säljer vidare mina DVD på Tradera och sånt där. Så märker jag att det är väldigt lätt att bli av med DVD idag. Vissa av dem i alla fall. Vissa är ju mer populära än andra. Och varför jag uppgraderar? Det är ju för att jag vill komma åt den bättre bildkvaliteten och ljudkvaliteten. Och som sagt, det här gör jag ju bara när det är billigt. Och sen är de flesta av de här som jag uppgraderat är ju mina favoritfilmer då. Som Fast and Furious-filmerna till exempel. Nästan hela Marvel-samlingen är uppgraderad till Blu-ray. Och där är det mesta begagnat som är inköpt på Tradera. Och det är för att jag uppgraderade min Marvel-samling till 3D-versionerna. För jag är väldigt inne på 3D också. Vad heter det? Ja. Jag uppgraderar till 3D i alla fall de filmerna som finns på 3D och det är ju de tre första Iron Man, Hulken och sen Iron Man 2. Finns ju inga 3D-versioner på. Sen finns ju resten 3D-versioner fram till Endgame och där har jag ju 3D-versionerna på allihopa dem. Ant-Man and the Wasp, alltså bara Ant-Man and the Wasp, tvåan där av Ant-Man där ju. Den var svår att få tag på, men där hittade jag en helt ny inplastad på en butik i Stockholm tror jag. Så jag beställde på nätet. Sedan fick jag på 3D också. Det fanns gott om dem utan svensk text, men med svensk text var det väldigt svårt. Men jag har väl kanske fyra filmer kvar i Marvel-serien som är inte uppgraderade till Blu-ray än. Men annars är de ju uppgraderade och det är som sagt för att få bättre bildkvalitet och ljudkvalitet och det är främst på mina favoritfilmer. Och jag håller ju på att gå igenom mycket i min samling här och sådana här filmer som jag har sett en gång och troligtvis aldrig kommer att se igen. Det finns ingen anledning att jag har det i min hylla. För ibland har man ju köpt saker som låter bra och sen nej, de var inte alls bra. Och samma sak när jag har köpt lådor med film på Tradera. Så har jag ju ibland gått igenom och sålt dubbletter och sånt här. Sen till exempel skräckfilmer har jag ju plockat ur varenda skräckfilm och sålt vidare. För skräckfilmer är ingenting för mig. Jag förstår mig inte på folk som sitter och kollar på skräckfilm självmant. Jag tycker inte om att jag har väl en eller två skräckfilmer. Och det är ju bland annat It då, eller Det som den heter på engelska där. Stephen Kings där ju, för att det är ju en klassiker helt enkelt. Jag har sett den ett par gånger. Första gången jag såg den så såg jag den med sänglampan tänd i en vecka tror jag. För den var inte läskig när jag tittade på den utan det kom i efterhand där. Men den filmen har ju förstört många ungdomars liv och gjort många rädda för clowner. Men. Nej men som sagt. En stor del, eller en baksida med Blu-ray eller med fysisk media är att den tar lite plats i en hylla då. Jag har ju mina filmer i en bokhylla billig då. DVD får in 51 stycken per hylla. DVD då. Och Blu-ray beroende på hur de ser ut då. Men de flesta Blu-ray idag är ju tunna. Får jag in 64 stycken på hyllan. Och det låter inte som det är så många fler, men det gör en jäkla skillnad. Och Blu-rayerna är ju också mycket lägre. Och här har vi till exempel en DVD här. Den är ju standard. Här har vi ju en Blu-ray. Så här tunna är de nu för tiden. De flesta du köper. Och vi kan ju göra så här, jag vet inte ifall ni ser att det är lite skillnad där.
Och gör vi så här så ser vi kanske att det är inte jättestor skillnad. Där så ska vi se. Men ni ser ju att det är lite skillnad ändå på tjockleken. Och det gör en jäkla skillnad om den är tunn så här istället för tjock. Och jag kan sänka avståndet mellan hyllorna så att jag får ju fler filmer i varje bokhylla. Nu har jag ju funderingar på att köpa nya, antingen bokhyllan billig med vitrin eller med glasdörrar för att slippa damma, för det blir lite damm så här uppe på. Damma får man kanske göra ändå, men problemet med bokhyllan billig till exempel är ju att den egentligen är för djup. Det blir så här mycket typ i bak eller i framkant. Blu-ray-filmer kan jag typ ställa två utanpå varandra och sticker väl ut så här mycket kanske. Och det är ju baksidan då att de tar lite plats. Men jag menar till och med så här, en sån här handgrepp, den här oöppna som ni ser här. Det är alla fyra filmerna här ju. Den femte har ju inte släppts på Blu-ray än, så att det är därför den är inte med. Men den här är ju som en vanlig DVD i tjocklek. Om vi säger så. Så att en med fyra filmer är bara som en DVD i bredden. Här har vi ju en med sju filmer i, eller sex filmer i. Star Wars är inte riktigt min grej. Som sagt, jag har sett Star Wars nu för ett tag sedan. Star Wars har liksom aldrig varit min grej. Det är ingen dålig serie. Men jag har ju alltid gillat andra Star Trek, så att säga. Men det här är ju alla filmerna i här ju. Och jag vet inte hur många skivor det är med bonusmaterial. Det är tre skivor med bonusmaterial i den här. Och den här har ju sånt här fint papper, eller slip cover som det heter. Och här är det ju så här fint att man känner utåtbukten det här ju. Lite fin touch. Det är ett fint sätt, det tycker jag om. Det kommer jag nog att behålla och se på igen. Star Wars, även att det aldrig redan har varit min grej där. Som sagt, inga dåliga filmer. Men sen har vi det här, att det finns vissa filmer. Som jag sa där, att Fast and Furious-filmerna till exempel har jag ju bytt ut de flesta till Blu-ray. Men inte alla. Och varför då? Jo, jag kan ju visa här att de första fyra filmerna har jag ett sånt här fint sätt med DVD. Jag har sett att det finns det här. Det är precis en likadan låda som det står Blu-ray här uppe på. Eller lite i hörnet där ju. Så man tänker, oh, det är samma sak, men det är det inte. För i den så ligger det två Blu-ray-fodral bara. Med två skivor i varje, med de fyra första filmerna. I den här så har jag den här fina papplådan här. Som ni ser här, att det blir ett fint krav. Och på insidan så blir det ju doms bil här ju. Och sen öppnar man ju. Så har jag ju de fyra första filmerna här. Och för mig, jag tycker det här är så himla fint fodral, helt enkelt. Jag tycker det skulle vara väldigt tråkigt ifall jag vad gjorde jag nu? Nej, det var inte. Ifall jag fick den här sen bara drog ut två såna här skivor. Det är inte riktigt samma sak, tycker jag.
personligen. Jag tycker om när det är lite mer exklusivt, så att säga, för då hittar jag en Blu-ray med typ det här, så eventuellt tycker jag byta, men annars har inte jag några större liksom att jag ska byta. Och det är samma sak med till exempel Nyckeln till frihet. Det har jag inte sett något sånt här än. Men jag vet att den finns i ett vanligt Blu-ray-fodral. Men i den här så drar jag ju ut det här i den här fina slipcovern. Och här ligger ju Holy Bible med lite text här. Och det här står det väl att fridräkten ligger här i. Fast på engelska då. Och öppnar man. Spoiler ut ni som inte har sett Nyckeln till frihet. Jag ska inte berätta varför det ser ut så här. Men här är det ju, har det legat en hammare i. Och öppnar man så ligger skivorna här, extra materialet och filmen och lite text och grejer här. Jag blir så förvirrad av den här kameran. Och där är affisch som Andy har på i sin fängelsecell. Det här utspelar sig på ett fängelse för er som inte visste det. Nyckeln till frihet då. Och det är 3 timmar med extra material här. Den har jag sagt i någon video här. 3 filmer eller vad det var som jag tycker att alla skulle ha sett. Och där har jag ju även den här. Och även här är det ju att det är en... Det här är ju i och för sig Deluxe Collectors Edition. Så att den här är ju rätt så fullpackat här. Och den är ju också en sån här som du öppnar. Här tycker jag också om att de verkligen har sett till att få fotot att vara kvar i ryggen här också. För det var det ju inte i Fast and Furious där till exempel. Utan här har de verkligen sett till att det ska se ut som en hel bild. Och inuti här så ligger ju film och 3 skivor med extra material. Så den här är också en sån här som jag verkligen inte känner att jag vill byta bort. Den har också en sån där fint slipcover med där man känner att det sticker ut här. Även här på ryggen. Det är också det är en nackdel med de här fodralen då. Blu-rayen är ju att de är smalare. Det är lite mindre text på ryggen. Än när de står... Jag menar, den här Hunger Games här är ju betydligt tjockare. Det är inte jättestor skillnad, men det är lite svårare att se texten på de här smala. Just den här Rush här, den är ju en rätt så enkel titel, men när det är lite längre titel så kan det vara lite svårt att se ibland vad det står. Så det här är lite baksidan med fysisk media. Här ser man ju gott och tydligt så The Mask. Och den här Lord of the Rings Extended Edition här, den var jag ju, hade jag ju på DVD. Den här köpte jag för att jag tänkte att jag skulle slippa byta skiva. För jag hade både Sagan om ringen och Hobbit trilogin på DVD extender förut. Och där fick jag ju lov att byta skiva efter halva filmen. För en DVD får du inte plats lika mycket på. En Blu-ray är ju mycket större. Utrymme på. Så att säga. Det är därför du kan få HD och eller full HD och 7.1 ljud och det här. Nya filmer har ju Dolby Atmos och det här ju. Men Hobbit-trilogin som jag har en lika fin som här ask och även i 3D-version, där behöver jag inte byta skiva på den vanliga Extended Edition. Däremot 3D-versionen av Extended Edition, där är det 2 skivor på film.
Men sen kanske det kräver lite mer utrymme med 3D-teknologin också. Och Hobbit är ju naturligtvis inspelad med 3D-kamera, så den är ju 3D väldigt bra på. Men jag skulle säga att Marvels till exempel, för att vara filmer som är inspelade med vanliga kameror och sen konverterade till 3D, så är det väldigt bra 3D i dem. I alla fall de senare. Och det är ju samma sak, alla hyllar ju till exempel Gravity med Sandra Bullock och Sean Connery är ju. Eller Sean Connery. George Clooney med Sean Connery. Nej, men den hyllar de ju väldigt mycket 3D i, och det kan jag hålla med om. Men den här måste jag byta skiva även på Extended Edition efter halv. Nu ska vi säga så här att Hobbit-filmerna Extended Edition är det ju ingen som är över 3 timmar, har jag för mig. Så det är ju inte så långa filmer egentligen. Jag menar, om vi säger så här, Konungens återkomst, bioversionen, är ju 3 timmar och 12 minuter eller något sånt där. Extended Edition är 4,5 timmar tror jag. Om jag inte har helt fel. Det är i alla fall ingen film du börjar kolla på vid 9 på kvällen. Anledningen till att jag ville byta, eller anledningen till att jag böt till de här, här ser ni att det ligger 3 lådor med filmerna. Det är en väldigt, väldigt fin box som du öppnar så här. Så har ni ju kartor över Midgård och det, och sen har vi ju karaktärer här. Och det är ju något magnetiskt där. Och visst, det är ju lite tråkigt att de ligger i en sån här låda. För att Sagan om ringen-trilogin på DVD till exempel, det var väldigt fina lådor. De var, såg ut som gamla böcker och såg väldigt bra ut i bokhyllan. Men nu ligger ju de här i den här stora lådan, så det spelar ju ingen större roll egentligen. Och det här är ju då Konungens återkomst, Extended. Nu ska vi se här. Den är 263 minuter lång. Så den är lite lång. Att jag gick med på att köpa den här är att det är precis samma extra material och allting som på DVD. De har liksom inte bara struntat i att lägga över sånt. Och det har de ju löst genom att här är ju de. Här är ju skiva 1 och skiva 2 på filmen. Sen är resten av skivorna här, de 3, är ju ur. De är DVD-skivor. För de är bara plockade i den special Extended Edition som jag pratade om, där som såg ut som böcker. Så att där har de gjort det lätt för sig. Och sen är det precis som i DVD-versionen, är det ju det här bladet med lite information om Extended Edition och extra materialen. Och sen står det här om alla scenerna. Och sen är det ju markerat med stjärnor här till exempel. En stjärna efter titeln betyder att det är en nyinspelad scen. Och 2 stjärnor betyder att det är en förlängd scen, alltså som har varit bortklippt förut. Och ja, jag kan inte se på de vanliga bioversionerna längre. Det enda är att i Sagan om ringen, den första filmen, när Frodo och Gandalf pratar där i början i kärran där, är ju en nyinspelad, eller det är en annan scen, alltså det är en ny scen. Det är en stjärna efter. Men den är sämre tycker jag. Precis den scenen där. För det saknas lite från den andra filmen i och med, eller från bioversionen. Men det är det enda kritiska jag har, för allting är mycket bättre annars tycker jag. Och du får så mycket mer info. Speciellt i 2:an och 3:an tycker jag. Om saker och ting. Som man bara fick gissa sig fram till annars. Och Jesus, nu har jag hållit på länge. Får vi se vad ni orkar se på det här. Om ni är intresserade av filmen överhuvudtaget. Här har vi ju en sån här grej som inte är så bra tilltänkt.
när vi pratar om DVD-format och grejer. Men här har vi ju Star Trek Voyager, The Complete Series, alltså alla sju säsongerna. Star Trek Voyager är ju min favorit av Star Trek. Och här ska ni få se någonting. Vi är ju på DVD då. Så här ser ju förhållet ut. Och det här är tar mig fast det bästa som finns på. Och fy fan. Men här har vi. Och allting sitter löst. Så har vi, ja, så. När man öppnar så ser det ut så här. Allting ligger staplat på varandra. Och vi kan säga så här. Det ligger fyra skivor staplade på varandra här. Det här är skiva 5 i säsong 2, är det väl? Grön, är det säsong 2? Men för att komma till skiva 1 i nästa, nej det är inte den. Men de ligger staplade, speciellt här. Ifall vi säger under 5:an här på säsong 1 så ligger första skivan på säsong 2 underst i den höga. Det ligger två skivor till över. Det är det att man måste sitta och lyfta en massa himla skivor, inklusive skivorna här uppe, innan man kommer ner till dem. Och den här vet jag att det är väldigt många som hatar, den här konstruktionen. Och skivorna ligger väldigt ofta lösa i den här. Det här tycker jag inte alls är väldigt bra tilltänkt system. Jag vet inte vad Paramount tänkte där. 47 skivor. Däremot är det en väldigt bra serie, jag tycker om Star Trek. Och Voyager är ju, av serierna så är ju Voyager favoriten. Jag kan göra en annan video om Star Trek sen. Men just Voyager är ju absolut favoriten. Och det är ju för att den är inte lika hoppig tycker jag som Next Generation och Deep Space Nine och de här till exempel. För de har ett mål hela tiden. Och det är att komma hem. Men jag ser inte. För er som inte har sett serien. Så att. Så är det. Nej, det blev väl en lite rörig video med det här. Ska vi se. Nästan en halvtimme. Och klockan är rätt så mycket. Så ska den upp på YouTube också. Ja, vi får väl se hur det går. Så att säga. Nej, men det är lite. Vad jag tycker är baksidan med fysisk media. Men för mig är fysisk media det enda riktiga för mig. För jag tål inte att de ska bara kunna plocka bort någonting eller censurera och sånt här. Det funkar inte för mig. Absolut inte. Jag vill se filmen som den var tänkt att den ska ses innan några lättkränkta folk kommer och ska börja förstöra i all. Men det är min åsikt. Ifall du är lättkränkt och blir kränkt av det jag säger så får det vara för dig. Men. Det är så jag tycker. Och som sagt, fysisk media är bra för mig. Och du har mycket bättre kvalitet enligt mig. Och som sagt, jag håller på att uppgradera min DVD-samling till Blu-ray av mina favoriter. Jag har några Marvel-filmer kvar som sagt och sen har jag ju de fyra första Fast and Furious-filmerna till exempel där som inte uppgraderade i och med att jag tycker att det är mycket finare fodral i den här, eller hur man nu ska säga, och samma sak, Nyckeln till frihet är också väldigt mycket bättre. Jag har andra sådana där. Jag har ju en film som jag typ hatar på DVD. Och det är Transformers 2. Det är en bra film. Men jag vet inte varför jag köpte Collector's Edition. Det är någon special Collector's Edition. Det är någon så här ihopbyggbar robot som
Så skivan ligger i ett plastfodral och jag har aldrig byggt ihop den där roboten, utan den bara stoppas tillbaka i det där plastfodralet hela tiden. Och det ser lite fult ut i hyllan. Tanken är väl egentligen att det är någon samlare som ska ha den, som ska bygga ihop den här roboten och ställa uppe på en hylla med filmen i. Men jag vill ju ha filmerna stå i ordning i hyllan. Transformers 1, 2, 3, 4, 5. Bumblebee och de här, så att nej, jag ska inte bygga upp några robotar eller så. Så är det. Nej, nu är den här videon rätt så lång. Vi får se om ni orkar kolla på den här på en söndagkväll. Så att säga. Jag är ju rätt så nöjd med min samling just nu. Den är några sådana här jag håller på att uppgradera och sen är det ju vissa av de här serierna som jag samlar på, så att säga, som jag köper när det kommer nytt, som Fast and Furious till exempel. Nästa film som ska vara den sista, den kommer jag garanterat att köpa. Och det är ju samma sak Marvel där ju. Jag har ju sett att The Marvels kommer ju släppas i februari, eller för det var mass på Blu-ray. Med tanke på recensionerna på den filmen så är jag väl inte jättehypad på att köpa den egentligen. Jag har ju börjat bli lite så här ju att jag behöver inte köpa allting som kommer ut ur en filmserie. Jag menar just Fast and Furious till exempel, i och med att jag har alla andra filmer där. Och samma sak Marvel. Men jag kan ju inte hålla på att köpa Marvel hur länge som helst. Heller, vi får ju se hur länge superhjältefilmerna håller överhuvudtaget. De har ju haft lite nedgång. Samma sak Star Trek-filmerna har jag ju som sagt, men det kan jag göra en helt annan video om Star Trek. Utan det är ju det man köper. Men jag har ju börjat liksom så här att jag behöver inte köpa allting som kommer ut av just det här och sådär. Jag är väldigt intresserad av bilfilmer och sånt där, det tycker jag är roligt. Men det får jag ska säga som filmserie till exempel. Polisskolan, där har jag de första tre filmerna på DVD. För det är de polisskolafilmerna som jag tycker är bra. Tycker ni att polisskolan 7 eller Moskva är bra, eller ifall det ens är samma film, jag kommer inte ihåg. Så får ni tycka det, men jag tycker kanske inte det. Men, och det är samma sak, jag har Die Hard 5 i hyllan. Jag har sett den en gång. Och det är frågan om jag ska behålla den eller inte, men den ser ju bra ut i hyllan. Tycker jag. Borsan sa att han skulle skämmas ifall han hade kompisar som kom över och såg att han hade Die Hard 5 i hyllan, men det är så, men den får stå där tills vidare. Jag menar, en av de här flyttlådorna jag köpte med film för över ett år sedan där ju, i den låg ju Die Hard 1-5 där ju. Och de sålde jag ju på Tradera i en packe där ju. Och femman såg precis likadan ut som min nyskick. De andra var spelade, det syntes. Men femman det var nog bara spelad en gång precis som min. Så dålig. Men jag kan ju göra en video om det här också. Filmer som jag har spelat en gång och troligtvis alla mer kommer lägga in i min DVD-spelare för att få virus. Men himla vad jag babblar på. 35 minuter. Det blir en seg video för er. Ja, ja. Ni som är intresserade, ni är intresserade. Ni som inte är intresserade, ni har säkert inte sett så här långt. Men för er som har sett så här långt så tackar jag för att ni har velat se det här dravlet kanske. Men jag är som sagt var väldigt intresserad av fysisk media och film. Så är det. Men ni får ju som vanligt prenumerera om ni inte redan gör det. Gilla videon, dela och skicka iväg en kommentar här nedanför om det är någonting ni undrar. Så försöker jag svara så fort jag kan. Så får vi se vad vi hittar på nästa gång. Ska försöka se till att de här söndagsvideorna kommer upp i alla fall.
Men, men. Vi ses i gang. Hei.